Vi har besök av Syntjuntan från Stockholm som kommer hålla en workshop snart här. De har fått testa syntar. Och så har vi tonsättaren Lisa Hansson på besök. Och hon kommer berätta om Vävoperan som hon jobbar med och en festival i oktober som kommer hit som heter Textile Sound. De står placerade lite vid den där pelaren och kommer vilja ha kontakt med väldigt många här från Borås. Klockan 16:45 så går vi in till det bakre rummet här. Då har Johanna Lillvik med sina musiker spelar en ny låt med en massa textila instrument. Det är nog jättespännande. Jag tänkte kicka igång kickoffen med en visa. Den ska visa er vart ni ska gå. Den berättar när det är dags för applåd. Till exempel nu. Men applådera dig själv då om du inte tycker att det där var så kul. Kom igen, applådera lite. Och först ut är Syntjuntan. Det kommer låta pling plong biggity baggity wow wow från textil. Det kommer bli en workshop, så kanske får du med dig hem en liten stencil. Lisa Hansson kommer ta sin mikrofon. Kanske ska hon sjunga lite grann, berätta om lilla Vävoperan. Men framförallt så ska det bli kul att höra hennes story, för den är ball. La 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 la. Sen tar vi oss en öronkik på magnifik musik. Johanna Lillvik med osannolik med motorik. Och utförande, here we come. Sen blir det after work for the company. More than welcome. Whoa, whoa, whoa. Tack så mycket och hjärtligt, hjärtligt välkomna.